Hej allihopa och välkomna ska ni vara tillbaka till testar konstiga produkter från Amazon. Tjoho, hej, du är med? Ja. Okej, nu tar vi och kollar på några konstiga produkter och du har ingen aning. Nej, jag vet ingenting. Men jag vet allt. Ja. Jag är så nervös för han har sagt, jag har köpt massa grejer och kanske några presenter till dig. Blunda. Ja, jag blundar. Och så lägger jag fram här. Och så får du känna fram på bordet, kan man se. De vet vad det är på bordet. Där. Ja! Elf ears! Alltså kolla på loggan på det här också. Är inte det liksom bara snott rakt av från freaking WoW eller? Ja, ska vi ta på oss dem först då? Så ska jag säga vad de heter och vad de, ja. Ska du få gissa vad de kostade. Jaha. Hur fan får man dit? Jag ser inte det syr. Jag kan ta på mig glasar. Vad tyder de här ner? Vilken tur att de har exakt samma hudton som mig. Vänta! Låt säga hubben att isen går den. Hobbit, hobbitan, hobbiten, isen går den. Isen. Isen går den. Så det här som du har haft på dig nu är alltså ett par Fairy Pixie mjuka elvöron cosplay tillbehör Halloweenfest spetsig proteser öron. Två olika par. Protes. Vad tror du att det kostar? Du får ändå två par, eller ett par, två par. 138. 139. Nej! Då tar jag nästa produkt här då. Aj! Så jävlar mitt finger. Det är fan hela jävla bibeln. Okej. Okay. You are more than a husband. You are my best friend and my partner for life. You are all the things wonderful, all things meaningful and all things possible. Your arms are my home. Your eyes are my guiding light. Your lips are my honey. Your heart is my life. You are the melody that brings music to my life. You are the sunshine that sets my heart on fire. You are the wind that sets my sails to the right direction. Good times becomes awesome. Bad times becomes bearable with a beautiful, reliable and smart partner like you. Stod det så jävla mycket? Ja. Helvete. You are the melody that brings music to my life. You are the sunshine that sets my heart on fire. Ja, det är bara ett kudde. Alltså vi kan ju byta ut här. Nej, honom kan vi inte byta ut. Men vi kanske ska byta ut en sån här. Ja. Titta vad fint. Till min husband. Mm. Så det som vi har tagit fram här nu är alltså makegåvor från fru, prydnadskuddsöverdrag, make, födelsedagspresent, kuddöverdrag, bröllopsdag, alla hjärtans dagsgåva från fru, kuddfodral, inom parentes, make. Ja, det var fint de sa den. Vad tror du att det kostar då? Okej, den här kostar 120. Jag vet inte vad den kostade, jag köpte den, men just nu kostar den 195 kronor. Jävla piss. Du får öppna den här. Vi måste ju alltid ha... Vi måste ju alltid ha lite så här. Ja, ombyte va? Om du visar din tröja först där då. Nej, och fan vad cringe. Vad står det? It's an anime thing, you wouldn't understand. Vad? Fy fan vad cringe. Jag har du sett Attack on Snipern eller? Och Defcon. Defcon. Och Nabulo. Och de tre avatarerna. It's an anime thing, det här är min... Oh, den var skön där, känn på mig. Ja, ska vi ta en ny på lugn? Mm. Double Razor, double clean ones. Fell in love with the feeling of the window. Ja, det såg ju den på riktigt. Fell in love with the feeling of the window. Den här t-shirten kostar 178 spänn, bara så du vet. Jag glömde mig bort. Jag hade chans att få 79. Ja, fan. Alltså, det ska vara... Dra den. Usch, vad klevlig det var. Kletig och trevlig. Ja. Nej, men det här är ju en sån här, alltså dels så har du det här snöret. Ja. Då ska du sätta fast det så att du inte bara bakom varandra. Och om man har fönster man kan öppna på sniskan. Ja. Man kunna... ja. Men vart fan ska du fästa den här pilen då? Men vi kan ju testa här då. Vi har ju gömt fönster där bakom. Ja, nu brukar vi gömma. Aha! Aha! Åh, jävlar! Jag vet inte om man har hört det. Men det blir fan rent. Ja, men den kan vi faktiskt använda här och torka fönstren. Vad skulle du säga då att en fönsterglasborste, dubbelsidig magnetisk rengöringsmedel, justerbar torkare, hushållsrengöringsverktyg,
utanför tvättborste för höghus och bilglasade fönstertjocklek 3-8 mm. 215. Alltså du är väldigt duktig men inte perfekt. Nej. 209 kronor. Ja, det är nära, du är ju bra. Ja, tack. Nästa. Ja. Nu hoppas jag att du inte har några hemligheter för mig. Ja, det har jag inte. Nej. För att här kommer du aldrig kunna undvika igen. Eyewear, nej jag kan spela en video med dessa, fy fan vad kul. 32 GB TF-card, får man med det alltså. Lens polarized, 30 fps. Man får med ett minneskort. 1,5 timmars working time. Och så, working. Så har de massa bilder här på folk som använder dem. Aj! Alltså, det är ju så jävla tydligt att det är något så funky med de där. Så jag ser ut som... Om du bara kan böja lite mer fram. Om det inte funkar, då får vi spela in en video i efterhand och vi laddat den då. Ja. Okay. Vi får sätta den här på laddning sen. Legalt dokument. Han kommer aldrig kunna förstå att det är något illegalt. Hej! Du, jag har ett legalt dokument som du kan signera här. Ska man kolla så ingen spelar in det. Nej då. Ja, så bra. Ska vi se. Yes. Okej, tack. Jag tar den. Inte med dig, men... Mycket bra... Det är bra att du kommer under privata sammankomsten. Ja, skön. Ja, du har det. Dolda kameraglasögon, minispionglasögon, bärbar spionkamera, Tangmi, HD-videoinspelare med fototagning och ljud för inomhus slash utomhus. 470. 436 kronor för att vi ska kunna spela in våra speciella videos tillsammans. Det är vatten för mig. Titta inte nu men sen, för kolla vad vi har här. Åh jävlar, en boll med flygplansvingar. Kan man flyga? Ja. Tryck. Men jag vänta upp. Hej! Men hur fan ska jag styra den då? Ah! Vad är det? Aj, akta dig, det är gillkriken! Såg. Men jag sätter den på larmen direkt. Okej, vad tror du att den här kostar då? Den hade inget roligt namn, men... Om du skulle få gissa... 270 kronor gissar han på att det skulle kosta. Och den kostade så mycket som... 168 kronor! Ja, det var ju rätt billigt. Det var ju inte. Alltså fatta, det var kul vi hade med den. Till skillnad vad kul vi hade med den där jävla videoinspelningsgrejen för 450 spänn. Men tycker du att det är läge nu att jag ska byta t-shirt eller ska vi vänta lite till? Jag kan byta. Jag gillar inte den. Okej, nästa t-shirt är från vår kompis här. Ja, det är från Mr. Least. Ja. Jag tog 2 kronor och gav dem 2 främlingar på gatan. De hade inte så många storlekar som vanligt. Nej, vad snackar de? De var jättebra. Den här t-shirten. Som med rungande namnet barn, pojkar, berömda youtuber, spelare i S-Prots, logotyp, blixt, katt, tryck, t-shirt, flickor, sommar, 100% bomull, topp, t-shirts. Den S-Prots tröja alltså. Ja, S-Prots. 165. 169 faktiskt. Fan, jag är alltid alltså, där. Ja, du är on pong. Jag är en jävel på att chansa alltså. On pong alltså. Ja, jag är så fucking nervös nu. Ahaj! Fan vad roligt. Det är, jag vet inte, det är en skylt. Det kommer med en till grej. Yeah, Prison Mike! Ja, vad roligt. Prison Mike! Den där måste vi sätta. Okej, den där kanske får sitta här någonstans på kontoret. Här i alla fall. Prison Mike! Prison Mike. The Office dörrskylt i hållbar akryl. Självhäftande skylt, enkel att installera. Vad tror du att den kostar? 350. 95 kronor. Va? Mm. Fan, det var mer positivt. Det här var ju klart värt det. Ja. Ja, så här har du Plenty Dreams, Dwight Schrute, vändbar ansiktspaljettkudde, Michael Scott. Det är ingenting om Prison Mike, utan bara Dwight Schrute, så 70 spänn. 232 kronor. Nej, alltså, kan ni tänka hur skillnaden? Ja, hur högt och lågt. Här är liksom kvalitet, 95 spänn. Bajs, 232. Tjup, vi kommer då! Nej, vad fan? Så jävla söt, eller? Bond. 230 kanske? Nej, 178 kronor och 00 öre. Jaha. Så ändå rätt värt, eller hur? Jag känner på honom. Ja, men alltså den är kvalitutta liksom, och så kan man ju göra så här. Häftig effekt! Kan han stå här om man vill? Åh, han står en stund. Om kartong! Du...
Den där kan du få öppna så ska jag hämta... Nej, det står Food Company på. Nej! Ingen jävla marsipan igen. Usch! Fy fan! Usch, vad fan är det här för jävla... Fan, jävla bollpitt. Bollpitt. Strawberry fruit purse. Jelly candy with strawberry flavor. Used for tea drinks, desserts, bubble tea, ice cream. Men det är så här för Bobo tea vet du. Boba fett. Boba tea. Vad fan heter Bolbo tea? Jag har aldrig druckit det. Boba tea. Så här ser det ut. Det är en massa bollar i liksom. Det luktar ju jordgubbar. Kolla här. Hörrni. Tog du den? Ja! Jävlar vad den poppade. Damn! Så smaka! Jag ska! Ja, känner du poppan? Känner du ett klink? Ja. Det smakar typ som jordgubbs. Men det var rätt gott, men jag tyckte det var konstigt. Ja, det fan otäckt, den är bara plopp. Popping boba. Ja, det heter boba, ja. Mm. Popping boba för bubbeltee. Fruktpärlor, exploderande bubblor, jordgubbe, inga konstgjorda färger. Mindre socker, riktig fruktljus, 100% vegan och glutenfri. Josef ska äta de här! Han är glutenintolerant. Ja. Vad tror du att det kostar då? 119. Lägg på 10 spänn. 129. Ja, då är det rätt. Jag blir nervös. 129. All right, vad vill du ha nu? Allt som inte har någonting med någonting att göra. Okej, då får du en leksak på det. Sådär svävande bot. Floats on the cushion of air. Fan, jag har dålig smak i munnen av de här jordgubbarna. Ja, alltså. Jag tyckte det smakade fabrik. Alltså, oh. Alltså det smakar jag fabrik. Fabrik i min mitt. Nej. Din mitt? Var är din mitt? Den där kanske? Nej! Stoppa in den. Nej, det skojar! Han var på riktigt! Åh, där, det kom ut. Det är liksom så små air vent, så han bara lägger skruven bara blonk rakt ner i. Oh. Det var inte lätt, det är ju så jävla feta fingrar. Ja, men fan, du får ju träna. Jag blir alldeles varm, jag måste bara ta av mig. Jag tar väl på mig en till t-shirt då så länge. Gamers don't die, we respawn. That's right, baby. Ja, jag har aldrig dött. Okej. Den här är ändå rätt häftig, den här kan man göra något kul med. Sätt dig där så kan vi köra air hockey. Men är det meningen att man ska sparka på den här eller? Nej, jag vet inte. Man kan röra den, jag bara... En Bass Toy fotbollsleksak. Det står verkligen så. Fotbollsleksak. Flytande fotboll, airpower, fotbollssportspel med färgglada LED och mjukt skum. Stötfångare, 3-12 år gamla pojkar och flickor. Presenter inomhus och utomhus sportspel. Ja, den här kostar ju, ja, vad fan kan det vara, typ 135 eller något. 169. Yes, nästan. Nu börjar vi dåligt på chanser. Ja, nu kommer vi i vår handlare igår så frågade fan skulle ha lök till. Han sa det, får vi se. Det är alltid jobbigt när man ska skära lök. Men inte längre. Nej, vad fan. Det var allt det var. Men om jag provar att skära först, jag ska inte ha utrustning. Får se hur den ser ut. Tryck den lite nu. Du måste skära den lite mer, se om det kommer någon sås. Ah! Yes! Nu blev jag ledsen. Ja, jag kan inte skära. Aj! Ah! Som ni kan se, det här vill man inte ha när man ska stå och göra sin soppa på Charlotten. Okej, okay, en till Greta, en till Majluf. Än så länge har jag inte börjat gråta. Och alltså charlottenlöken är en lök som jag brukar oftast gråta till. För jag tycker det är så sorgligt att man skär upp dem i soppor och pastarätter. Och kanske en och annan risotto som man gör, va. Och jag ser ju väldigt fashionabel ut. Dina vackra Blue Lover lökglasögon, skivning, kök, skärning, hackning, mining, ögon, skydda, lök, glasögon. Ja. Titta. Mining. Jag ska bara mina lite lördag. Så kommer jag online. Vad tror du att de kostar? Vad skulle du tycka det är värt liksom? Om du tänker så, vad är det värt för dig att inte behöva gråta när du ska på det? Det är inte mycket. 89. 146 kronor. Ja. Nej, inte. Och det är ju kvalitet. Känner ju skumgummi. Ja, för fan vad mörd. Det jag inte vill nu är ju att ni ska somna till videon. Här har du en wireless sports headwear. Oh. Som man kan sova med. Som man kan ha ljud i. Ja. Det är sådana här, jag har faktiskt alltid velat prova. Va? Oh. Var det högt? Jätteobehaglig röst.
genert dig. Hör du något? Åh! Så är det ju också att du ska kunna använda det för att dra på ögonen när du ska sova. Åh! Man hör inte mycket ut. Ja, jag sänds på Fortnite! Man hör inte alls mycket ut. Så de här sova-hörlurar, bluetooth, huvudband, trådlösa sova-hörlurar med HD-stereo-högtalare, ultramjuk musik, huvudband, coola prylar för män, kvinnor, springa-hörlurar, huvudband, födelsedag, gåvor för henne och honom. 219. 244. Mm. Ja, om de funkar så. Här för övrigt. Det största paketet. Lajka nu! För att om vi får många likes så gör vi som sagt en till video. Vi väntar. Nu har de likat alla. 5000. Nej, nu. Ja, nu. Amazon Fashion. Vad fan har du köpt nu? Vänta, jag ska... Okej, om du blundar så ska jag visa för dem som... Blundar. Som tittar först. Ja. Fan är det här? Nej, det är Helis. Vad fan är min Helis? Ska man inte ha den här? Jo, men den kommer ju här i packet. Jag tänker om du tar på dig så kan jag filma den. Ja, så här. Så där ser inte ni, men så här brukar det se ut. Sånt som vi spelar in. Tjena, jag är och går med mina Heli. Ja, hur fan gör jag? Jag vet inte, det är en konst tror jag. Det är helt dum ut. Ja, oj! Alltså, du måste hålla balansen. Ja. Åh! Åh, jävlar! Nu händer det grejer. Oh! Ja, det bänder vi. Fan, odlar den där, såg du? Ja. Tjena! Hur är det här ofta? Oj, de har höjt priset nu. Vet du vad de här kostade? När jag köpte dem, jag minns vad de kostade. 699. De kostade 459 när jag köpte dem. Mm. Men nu har de höjt dem till 803 spänn. Jävlar. Ja. Så... Det var det. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon av att vi testar konstiga produkter från Amazon. Jag vet inte om ni hör mig nu på grund av hur den här låter. Men det var väldigt kul. Vi har gjort många sådana videos. Så vill ni se alla dem från början kan ni klicka här. Mellan våra ansikten någonstans. Perfekt för det. Och vill ni se när vi testar typ massa godis och grejer så kan ni klicka här nere. Så likea den här videon så gör vi fler när vi testar konstiga produkter. Nu flyger vi! All right! Hej då! Hej då!